Ja, Uglå! Ja, djävuls. Hej, man finner en slåss, man härlig. Du, nej, Uglå! Ja. Jackan ska jag ta lätt. Vänt bara, det kan vi regna. Ja, vi ska slå en stig. Du pinner för sån kan jag ta tag i dig. Ja. Satan, han ska få. Han prövde skrämma den här Josskuk. Han vet inte vad jag ska ha. Fan, med slå en stiv. Tuffare karre är där. Spis lite frukost. Dävel. Så, så här. Jag ska fan med ta. Vi kör fram. Svir i namn bara. Ska syka ut. Ja, jag fick du en. Ja? En enkel, liten en. Sådär. Så. Du bör pröva det. Ska visa något man spänner ut. Ja. Nu så. Lär. Ja. Fick du ont igen, Josskuk? Ska du ändå pröva det? Ska du förstå något? Ska du köra spännande? Helvete heller. Pröva sig med det dummaste du prövar sig på. Hä? Enkelt och rätt gjorde. Ja. Kan gärna säga att det är vännen din. Nej, döven! Hä? Jag lekar med